Den aktiva nödbromsningen varnar föraren om risken för kollision uppstår och uppmanar föraren att bromsa. Föraren varnas via ljud och ljus från instrumentpanelen och i siktindikatorn. Om föraren inte bromsar tillräckligt bromsas bilen automatiskt för att undvika eller minimera kollisionen. Systemet går att koppla ur via multifunktionsdisplayen Systemet kopplas automatiskt på när motorn startas nästa gång.